Okej, nu varmt välkomna tillbaka till en helt ny video. Vi befinner oss fortfarande i Göteborg, dag 377. Vi är ju typ som vi har spelat in x antal videos nu här på plats. Vi har varit full rulle, men vi har faktiskt även hunnit definitivt att njuta lite, ta det lugnt. Det har varit väldigt skönt. Lugn dag idag. Det blir förhoppningsvis en väldigt lugn dag imorgon som ni även kommer få följa med på. Men vi ska göra något sjukt intressant. Det finns ju en viss standard på mat i Stockholm. När folk liksom diskuterar vilken stad är bäst, då tycker jag att man borde räkna in maten. Och då tycker jag definitivt att Stockholm är en guldstad. Där har vi testat allt från bästa pizzorna till hamburgarna, till restaurangerna, till bufféerna. Nu är det dags att vända rodret och åka mot Göteborg, där vi har landat, för att testa deras bästa versus sämsta burgare. Jag har hittat ett ställe som inte har de vassaste recensionerna. Jag tänker att vi först och främst ska liksom läsa. Vad är det du står om det här stället? Hur dåliga recensioner kan en plats ha? Okej, så jag har plockat fram lite recensioner nu som vi ska gå igenom, tänker jag, innan man ens besöker då GBGs sämsta ställe. För när vi testade burgare i Stockholm, vilken fan var det som var så jävla rankad som sämst? Det kanske bara var pizza vi gjorde sämsta versus bästa. Gud, ja, då har vi nog nytt att testa i Stockholm. Jäklar. Men här har vi då recension nummer 1. Den här är väldigt färsk, för några månader sedan. Hamburgaren var helt rå på samtliga burgare som jag beställde hem. Bland den sämsta burgaren jag ätit i mitt liv. Gick inte äta. Hade det varit i USA så hade det inte funnits kvar efter den servicen. Varför sa han ens USA av allt? Jag vet inte. Det där var ju riktigt sjukt. Och sen liksom är det en bild också, om vi zoomar in, så är den ju verkligen rå. Hur fan kan man servera det här? Seriöst? Alltså om man inte skär upp kött, vilket de inte gör på restaurang, då tempar man väl burgarna? Eller vet det efter x antal burgare? Smash burger kan det väl inte vara så svårt att göra? Det är det jag menar, det här är helt osannolikt. Så 1 av 10 fick den. Sen har vi on to the next recension. Okej, okay, då har Dämpa skrivit här. Ännu ett hamburgare istället, men skulle inte rekommendera detta. De är trevliga, maten är flottig och alltid massor av folk. Okej, okay, så det verkar de ha jävligt fettig mat då. Så här, jag kan ju tycka att det är ganska charmigt med burgare som är fettiga. Vissa hatar ju att det är för fettigt, men det får inte bli det här som vissa har blivit babas fettet. Men varför skriver han inte kommatecken? Vet han inte om man skriver eller? Dysse. Alltså herregud. För mycket dyslexi folk runt omkring mig just nu. Sen har vi nästa. Bränt kött och sega pommes. Beställde hem från Fodora, fick kalla sega pommes och bägge hamburgarna var så pass brända att det inte gick att äta. Kändes som att man skickade iväg de brända burgarna med Fodora då man inte behövde se kunden i ansiktet. Okej, nummer 1. Pommes kan man inte beställa på Fodora. Pommes kommer aldrig vara goda efter 20 minuter. Ja, du menar så. Jag tror du menar att det var så här att man inte ens kan beställa pommes. Jo, men alltså pommesen, ja. Det är så här, ja, men så är det på alla ställen. Verkligen. Alltså det spelar ingen roll om det är Baba som skickar från Stockholm till Södertälje, de kommer vara äckliga när de kommer fram. Jag fattar bara inte kontrasterna. Hur den här är jättebränd att den inte går att äta. Men att burgaren innan den var så rå att den inte gick. Ja, vad konstigt. Det här är riktigt weird. Alltså jag vet inte vad man ska förvänta sig av det här stället. Men vi kör en sista review då. Sämsta burgarstället i GBG. Jag är hamburgerfantast och har varit på de flesta hamburgerställen i stan. Denna hamnade tyvärr väldigt lågt ner på listan. Dels på grund av servicen som är ganska kass, för att vara helt ärlig. Tar lång tid innan man får uppmärksamhet. Alla som jobbar där är max 20 år, frågetecken. Samt burgarna i sig, lite kött och rätt torr. Pommes säger folk är halvfabrikat. Lite mer kan man väl förvänta sig på ett sånt här ställe. Men vadå, hur ser stället ut? Ser det bra alltså ut? Det, jag tycker det ser schysst ut. Alltså det är inte ett gatukött. Nej, utan det här ska ändå vara ett liksom vanligt burgarställe. Som bara fått jävligt pissig liksom recension genom alla år. Det här är recensioner från 2014, 16, 18, 20 och 24. Så att de har ju inte svinhöga recensioner. Nej. Men det är också kanske bara sådana som lämnar recensioner och gör att det får dålig views. Ja. Kanske inte alla som går in alltid och lämnar bra recensioner. Så att vi har inget faktiskt att vänta på. Dagens outfit för burgarprövningen för mig ser faktiskt ut så här. Jag har ju den gröna toppen med mina typ favoritbyxor som jag måste faktiskt tvätta. För jag har en liten plupp på dem just nu som jag inte kommer visa var den sitter. Inte för att det är något privat ställe, men jag märkte det. Men sånt lämnar jag till slumpen. Sen kör jag faktiskt mina nya skor. Jag hade velat ha mina typ mockaklackar till det här, men jag hade inte med mig dem. För att de ligger som sagt nerpackade
ute i ingenstans. Och vårt hus är nu fotat och klart faktiskt. Och redo för visning när som helst. Så det blir skitkul. Spännande att följa den resan. Ni kommer få följa med på hela den resan. You already know. Och Supers outfit ser ut så här. En brun, långarmad typ. Mm. Med ett par black. Är det yoga eller kostymer så här? Kostym. Jäkligt smutt alltså. Jag älskar ju kostym, jag tycker det är sjukt snyggt. Man får så jäkla bra figur och form i det. Jag har faktiskt ett par svarta med mig som är mina favoriter. Där dragkedjan är på sidan. Sjukt, sjukt snyggt. Men även om vi bor i stan nu så kommer vi faktiskt ta bil. För att det är en bit att gå. Hade det varit lite roligare väder så hade jag kunnat köra lite andra kläder. Då hade man faktiskt kunnat ta en promenad även om det är 20-25 minuter till vardera ställe. Men det är för kallt med... Händerna fryser ju jävligt. Ja, så vi kommer köra bilar. Hoppas på det bästa att det finns parking bara. Okej, vi har landat. Vi har hittat då till Sveriges... Nej, nu sa jag fel. Göteborgs sämsta burgare. Och det är Butcher's Market. Det här blir jäkligt spännande. Så här ser det ut på utsidan. Välkommen, hungrig eller törstig, kliv in, vänta in personalen, Butcher's Market. Alltså vad tror du, kommer de här chocka eller inte? Jag tror det kommer gott. Du tror det? Ja. Jag tänker hur dåligt kan det vara? Alltså seriöst. Men det är jättelite där inne. Ja det är skitlite. Hur fan ska jag göra det här? Det är inte ens någon plats va? Smällfullt direkt. Ja, alltså lokalen är ju jävligt full drag i. Ja, men det är fint. Det är verkligen en litet, litet ställe som, alltså, det är miniatyrställe. Det är väldigt äkta, det är väldigt rått. Det känns verkligen som ett burgarställe rakt igenom det här. Och de står liksom öppet och lagar maten i köket. Man ser nästan in hur färskt det typ ser ut att vara. Jag tycker faktiskt det ser väldigt färskt ut. Jag tycker det ser jättenice ut. Ja, så att jag har svårt att se hur det inte då skulle kunna vara så jäkla nice. Vi ska gå igenom menyn lite på Butcher's Market. Då har de New York Prime Burger Joint. De har en alkoholsida först. De har lite milkshakes och liknande. Men det är det här faktiskt vi har kommit för. Och det är ju då... Burgers. Our burgers are made with 100% beef, with 70% chuck and 30% biscuit. Vad fan är chuck för någonting? Vad står det? Precis under vad de gjorde burgarna, med röda texten under burgers. 70% chuck and 30% brisket. Jag har aldrig hört alltså, uttrycket någonsin. Och då har de ju cheese. Där står det. Kötthänder. Okej, det är någon typ av kött då, då. Det är delen på kött på en kossa. Just det. Ja, det är i alla fall beef. Sen har du med porken. Det är det enda som är alltså då fläsk, det är ju baconen som de har på. Och resten ska ju vara då kossa. Men då har de cheese, bacon, classic, Louisiana, Brooklyn, the Mexican. De kör lite, de kör typ så här amerikanska namnen. Det här var nice. De har verkligen sin amerikanska stil. Jag undrar vad butch, men om man är en butch är man ju typ en hora. En butch. Vad är det? En hora. Huh. Butcher's Mark. Det var ju jäkligt skumt. Det var lite halvskumt måste jag säga. Men de kör ju amerikanska namnen, det vill säga olika städerna på så här, ja, Louisiana och sånt. Men det vi ska göra faktiskt är att fråga vad deras rekommendation är. Och ni får även ursäkta lite ljudet, det är full fart här inne. Det är, vi vill ändå äta det på plats för att få den sanna känslan. Men vi valde ju dock en väldigt fylld tidpunkt. Vad är klockan nu? Den är 7:30 på kvällen dock. Ofta är det så här mycket så sent. På en torsdag. Det var lite maxat ändå. But vi får se. Vi får se. Jag ska fråga vilka de rekommenderar. För det är så man får faktiskt den sanna sidan av det så att säga. Definitivt. Vi fick faktiskt äran att flytta till ett annat bord nu, vilket är
skitnice. Det här är ganska nice att man kan spana in hur det ser ut. Det är nice. Jag tycker att det ser skittrevligt ut. Åh, jäklar, här ser vi också lite burgare som de håller på att ladda på. Den här ser, brödet såg sjukt nice ut, men gurken såg inte så himla räfflad ut. Jag gillar räfflad gurka, det tycker jag är skitnice. Vi beställde nu, jag frågar vilken är ni rekommenderar, och då är det då Louisiana som är deras toppsäljare. Det ska vara någon barbecue-aktig, vilket är jävligt gott. Barbecue är sjukt nice på burgare. Jag är ett barbecue-fan överallt. Så det blir bara intressant att se hur lång väntetiden är nu. Så att nu har vi fått in den här rackaren och jävlar vad det var fylligt med pommes. Det var jäkligt positivt, de har inte snålat med det. Sen ska vi se lite innehåll här nu, hur faktiskt det ser ut. Och de har ju verkligen kört smash-konceptet ändå, vilket är obligatoriskt på riktigt om det ska vara bra burgare, definitivt. Brödet är stekt bra. Inuti ser jävligt schysst ut, det är lite ranzir, det är lite ost, lite picklad lök. Jäkligt schyssta grejer här, så att vi ska sätta igång det här kalaset. Okej hörni, det här är det ultimata smaktestet. Utseende, om jag jämför med våra sämsta i Stockholm, så är det ju inte i närheten. Det är ju utseende som är de bästa i Stockholm. Ja, ja, definitivt. Det här ser riktigt, riktigt, riktigt schysst ut. Jag börjar med pommes. Ja, det är obligatoriskt. Och det var väldigt mycket, vilket gör mig glad. Bra. Det är liksom inga snålisar. Det vi gjorde var ju att köra en tryffelmajo. För det måste man typ ha på sina saker. Så, cheers. Mm, det här var god. Det var väldigt goda pommes. Väldigt goda. Däremot tycker jag att tryffelen var väldigt tråkig. Den här ser ut som en IKEA bearnaise typ. Som... Det här var ganska billig. Ja, det var god. Jag är förvånad hur de fick till ändå tryffelsmak baserat på hur den här ser ut. För den ser billig ut. Väldigt billig ut, men otroligt goda pommes. Ja. Det här var galet. Mm. Det här var nog bland de bättre pommes jag har ätit på restaurang. Garanti, de var skitgoda. Väldigt, väldigt goda. Jag undrar hur... om vi hade beställt hem dem, hur dåliga hade de blivit? Ja. Jag tror det är lite av en tidsfråga. Det är ju det. Det är det. Om 5 minuter hade de ändå säkert hållit sig okej. Men... Ja, men alltid när man kör hem, alltså kör hem och sånt blir det ju extremt. Det är det. Och det är så här, vad förväntar man sig seriöst? Jag hade inte förväntat mig att en pommes skulle vara skitspänd, absolut inte god, om jag hade beställt hem den och det har gått en timme från att den har kommit. Kom igen. Sen har vi faktiskt det vi har kommit hit för. Som är en sjukt brutal burgare. Så jävligt nice. Den ser sjukt god ut det här. Dock vet jag inte om det är någon undersås också. Barbecue, eller? Åh, jäklar, nu börjar det rinna här. Då ska vi se, då kör jag en first pro. Jävlar. Det är flera såser i. Ja. Det här är absolut inte bara barbecue. Det här måste vara någon sjukt stark chili mayo eller någonting. Jag tänkte att det ser ut som svampsås på underdelen. Ja. Alltså, men det kanske är barbecue som är stark. Kan den vara så här stark? Ja, men barbecue brukar inte vara stark. Ja, det var ett sjukt tryck i den här. Men jag gillar ju när det händer någonting. Så jag har faktiskt absolut ingenting. Ja, det är vad sa du? Det måste vara barbecue. Men jag tog bara bacon och det är ju barbecue på bacon. Mm. Men wow. Det här var ju inget fel på alls. Jag är väldigt positivt överraskad. Fan, man får gnälla i onödan. Ja, men det, vad kan man gnälla på? Det var skitgott. Sjukt trevligt. Baconen var bra, brödet var bra. Det här var nog på riktigt nu en av bättre början jag har käkat. Uh-huh. Jag har svårt att se nästan hur nästa ställe som är rankat som det bästa ska faktiskt kunna hänga med det här. Uh-huh. För att det här var otroligt, otroligt schysst start. Köttet var jättebra tillagat, det var kryddat, det var saltigt, det var gott.
Baconen var mycket bra till lallat. Det var lagom med bacon. Och framförallt, brödet var väldigt bra. Väldigt bra. Och sen tycker jag att det var lagom med osten. Men framförallt så var det inte för flottigt. Nej, det var perfekt. Det är nummer ett. Jag hade velat prova en annan hamburgare här. Ja, typ vilken? Typ någon som faller mig mer i smaken, allmänt. Ja. För att den här var god, men jag hade aldrig valt den. Men... för att det är barbecue eller lite starkt? Ja, men för själva blandningen. Ja. Jag gillar egentligen inte att ha bacon och hamburgare. Jag tycker det blir så här, man kan inte tugga av baconet än. Det är det. Den är lite svår. Den blir lite så här urdragen. Och det är det som kan göra det lite slapsigare. Om det inte är knaprig bacon, då knäcks den ju. Men det här var ju inte riktigt knaprig bacon på så sätt. Typ, liksom, jag älskar ju cheeseburger. Ja. Tänk hur god deras cheeseburger kanske är här då. Ja. Alltså eftersom jag gillar den här som jag inte hade tagit. Ja. Sjukt bygga. Och de har gjort någonting med löken som jag faller mig väldigt bra i smaken. Och att det, ja, och den är typ tärnad. Ja. Jag tycker det är lite lättare att äta än när den ska vara också. För då blir annars, om den är så här runda ringar, då blir det lite mer att man drar ut den som det här med baconen. Den fastnar lite och sådär. När den är tärnad lök, det är någonting jag ska på mitt burgarställe i framtiden. Tärnad lök istället. Det här, alltså, om jag... om jag skulle rata den här, ja. Alltså pommesarna, på riktigt nu, det här var 10 poäng pommes. Ja. De var sjukt bra och det var mycket, inga jävla snålisar. Det är det värsta jag vet, jag hatar snåljåpar. Sen, såsen, var bland de sämsta såsen här faktiskt jag har testat. Jag vet inte på den här hamburgaren. Jag blev riktigt besviken på såsen, så min sås får... Vad gör du på med sen? 10. Ja, det var såklart 10. Men såsen, den här får en... 2 av mig. 5 av mig kanske. Och det ultimata, burgaren. Vad gör du? 8 av 10. Jag tycker 8 sitter ganska bra. Det är inte den bäst, men den var otroligt, otroligt bra. Jag är sjukt nöjd och jag säger bara applås. Det var mycket bra. Det var jättegott. Bra. Det var sjukt nice, bra plitat på alla sätt, grymt. Så att vi är ganska fint då på det första stället och skriver oss av mot det bästa börja stället. Som blir sjukt intressant om vi kan hålla ikapp det här. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Alltså jag vet inte ens varför, men det känns lite som ett gangsterställe typ. Fick inte du lite känsla? Det var en brud som stod och väntade nere i ett par svarta Air Force. Nej men sluta! Bro, svarta Air Force, det är gangster. Ja, alltså är då kan farligt. Man inte jämföra mina liksom typ plain skor med de där. Jo, och de här andra skorna du har, de är också gangster. De är också på Dior. Samma nivå. Och sen de här andra, vad heter de? Vilka har vi då? Varför de heter typ något med någon siffra. Nike också. Jag tror ja, TNs. Ja, det kanske. Franska skorna. Mina gåskor med Prima. Ja, men jag pratar om de andra. Men de också, men alltså det är riktiga ganska skor. Alltså det blir lite bättre, framförallt också när det är svarta lite. Hatar svarta skor. Jag är tvärtom. Jag klarar inte ljusa, så det här är ju första gången jag går i typ ljusa dojor. Man kan inte ha svarta skor med en fin outfit. Men jag tycker det är så nice med... jäklar vilket drag det är här alltså. Jäklar, okej. Okay. Vi har anlänt precis till stället. Och det här ska då vara Göteborgs bästa burgare. Vi har landat på Burger Mansion. Okej, så att här har vi då menyn framför oss som är en salig blandning. De har ju dock ganska nice att de inte har döpt det typ till så här amerikanska städerna som det typiska stället. Och det jag ser direkt är att de kör
start på 200 gram för ett jävligt mycket bättre pris än på andra stället. För på det andra stället då var det 100 gram och sen skulle man ha 200 gram och var det typ 40 kronor mer, vilket är sjuk, sjuk skillnad. Sen så har de kycklingburgare som jag vill någon gång testa. De har hot wings, de har tillbehör, de har massa sides. Och det här gillar jag faktiskt, att deras dipper enbart kostar 10 kronor. Och så sandwich, jäklar, de har mycket som ser otroligt gott ut. Och så har de med deras bilder, Burger Mansion, snurrande, vilket är sjukt, sjukt trevligt. Och ni vet ju liksom vad jag tycker om Nice Price. Jag lever lite för det, jag andas Nice Price. Så de har ju redan gett mig ett litet bonusöga, kan jag lugnt säga, innan jag ens har fått sakerna. Sen självklart, bara för att det är billigt så är det ofta inte bra. Men who knows, det kanske chockerar lite idag och gör det faktiskt sjukt bra. Och får man till bra pris och bra mat, ja men då har man vunnit definitivt. Då you have got my attention. Vet du dock en grej som var ganska nice på förra var att det gick ju faktiskt snabbt att få mat då. Det blir faktiskt en väldigt bra versus-grej hur snabbt du får mat på det här stället nu också. Det här gillar jag dock av en anledning extra också, att det är mycket större. Ja, här är det utrymme, man sitter inte på varandra i knät. Men det är ju typ en söderkänsla, det där med att sitta på varandra, sitta i varandras knä. Jag kan tänka mig att i södra Stockholm på alla de här barer och allt också, det är tajt. Det är inte stora lokaler utan de maxar lokalerna, troligtvis kanske för att hålla ner hyror. Det är inga gigantlokaler. Jämför liksom typ en söderbar med typ Colosseum. Ja, vilket ställe hänger helst på. Inte Colosseum. Nej, exakt. Det lilla stället där vi sitter på varandra är man helst. Ja. Jag tycker det är mysigt här stället. Jag gillar små restauranger mer än stor. Är det så? För här är det så här, det är ett jättebra ställe, men jag menar bara, om du äter på ett litet så är det oftast kanske familjärare. Ja. Ja, det blir lite mer personligt. Men jag gillar det här, jag gillar min space så att säga. Okej, så vi har faktiskt fått in, jag också en lite specialare var med här på köpet. Det här är faktiskt någonting jag har gillat sen back in the days. Minns du Max deras pomfritlådor? Ja, det minns jag. De har ju varit trevliga, alltså riktigt trevliga. Och så fick jag precis lite information om att deras bröd är hemgjort. Och det är faktiskt inte många ställen som kör. Dock så är ju jag lite av ett fan av det här med briochebröd. Som de sa att de inte, det vill säga jag kör. Men ja, det här blir sjukt spännande. Vi körde ju då också en tryffelburgare. Med deras vanliga här. Och sen utgår jag från, jo jag beställde en tryffelsås också. Det här tycker jag ser mycket roligare ut. Till skillnad från den andra. Det här ser inte ut som en Ikea-sås. Förstår du skillnaden nu? Det är sjukt skillnad. Det här ser man prickarna i som ska vara lite mer tryffel. Dock lite tjockare pommes. De inför mitt öga bara tror jag faktiskt möjligtvis inte håller samma klövdjur som de smala. Jag är ju lite av en smal pomfrittare som jag gillar. Men vi får se. Nu återstår det sista smakprovet på det här. Okej hörni, vi har slagit oss ner. Och har lilla minibordet framför oss här. Det första jag ser är det tjock pommes. Jag är ju en smal pommes-fan. Och det är faktiskt få pomfritt jag har smakat som är tjocka som har varit jäkligt bra. Så det här blir faktiskt sjukt spännande att se. Och det vi har framför oss också är nu en chili mayo också och en tryffel. Vilken skulle du säga är din favorit? Tryffeln. Ja, det är så. Jag älskar tryffeln. Det är sjukt gott och det matchar jäkligt bra. De har en tryffelburgare också. Ska jag smaka på den här första eller? Ja, nu kör vi en liten tryffel. Jag gillar det här med prickarna i. Alltså det här är riktigt. Det här var jättegott. Vet du, de fick faktiskt ganska bra pommes. De var krispigare, inte det här mjöltjocka som det kan bli. Nej, jag hatar sånt. Det är det värsta jag vet. Jag hatar det. Och det är det jag alltid är lite rädd för. Det man hade kunnat göra, men man kan göra själv också, det är lägga lite extra salt på. Det kan man köra faktiskt. Kör under petit. Gud vad spännande, chili mayo. Alltså, jag har insett att jag klarar inte helt stark mat. Men en liten chili mayo kan man inte hålla sig. Ja, den var god. Jävlar, den här blir tricky. Åh herregud, ja den här blir tricky. Nice. Chili mayo ska ju vara stark. Det ska man faktiskt inte hålla på och mesa sig. För att du väljer ju chili för att du vill ha det starkt. En vanlig chili är ju inte mesig. Mycket sant.
Det var någonting jag gillade med det som inte fick det att smaka som en vanlig majo. Då kanske jag har vet inte hur jag ska förklara det. Ja, det var ju någonting... Gud, jag måste försöka sätta ett finger på det här nu. Det smakar lite hamburgerdressingaktigt. Mm-hmm. Utan att det blir en kletig grej. Det är chilin som får bort det typ. Ja, men det var nice. De har måste smaka under innan de blir... Ja, det här dock är ju det ultimata. Det här dock kan jag tycka att det hade varit bättre med smala pommes på en sån här. Mm, jag gillar ju typ inte så. Vilken? Så mycket. Sånt. Ja, det är så. Mm. Oh, det här är typ min drog. Nu ska vi se. Vad är det, gran eller jalapenos? Då svimmar man nog. Det kan jag säga. Och den här var jävligt stark alltså. Mm, det säger det. Tack, tack. Mm, nej. Det här tycker jag faktiskt blev bättre än deras pommes med bara dipp. Mm. Den här blandningen gillar jag väldigt mycket. Alltså 100 gånger bättre faktiskt än bara pommes och dipp. Så skulle jag bara välja ut en av dem, då är det lådan. Ja, men det är nice. Ja. Men det kan ju också vara så här, ibland kanske man inte känner för en prisfråga att lägga en hel låda. Men är det 2 personer, då är det mer än tillräckligt. Då är det faktiskt prisvärt ändå att ta lådan, definitivt. Mm. Men det var jävligt god. Mm. De här gröna var jävligt starka. De var lite tryck i dem. Lite, jag får simma. Jag tror det är såsen också lite. Alltså undrar hur min mage kommer må sen då. Mm. Mm, det här blir intressant. Men är det den här såsen på där? Kan det verkligen vara det? Visst, det är den såsen. Mm. Den var jättegod. Jag älskade konceptet av små gröna paprikor. Vad är det, de här gröna grejerna? Ja, ah, jag sa ju det. De är jättestarka. Jag känns det mycket. Alltså, sjukt trevligt. Det är då färska jalapenos som är gröna. Ja. Ja. Nej. Ja. Jag föredrar det här 100 gånger bättre än vanliga chilisar. Mm. Och jag tycker det ser lite roligare ut. Det blir lite mer annorlunda. Mm. Och återigen, en väldigt viktig grej för mig är hur du skär sakerna. Jag tyckte det här var sjukt nice skärt. Och det gör att du får en annan smakläggning i munnen. Det var supergott. Mm. Men det är ju återigen en sak vi har kommit till Göteborg för. Det är nämligen burgaren. Mm. Sjukt spännande. Och det de verkar köra då på alla sina är ju dubbelpuck. Jävlar. Och det här är faktiskt sjukt uppskattat, tycker jag. Mm. Att du inte ska behöva lägga till dubbelpuck på så sätt. Mm. Utan de kör 200 på alla sina burgare. Och för ett mycket bättre pris. Mm. Så när vi pratar prisfråga så är ju Burger Mansion en supertopp. Mm. Nu ska vi se vad vi har mer i den här då. Mm, lite karamelliserad lök, ost, tryffel, dubbelpuck och hemgjort bröd. Åh, det är rödlök i. Mm. Oj, nu är det sås, vänta. Det här är min typ av hamburgare. Ja, det är den. Ja. Rakt av. Jag måste... Jäklar. Nu är det sås. Eller sås. Och det är trevligt. Jag är ju en som gillar sås. Mm. Men jag gillar brie och chiabröden. Jag gör det. Alltså, man känner dock hur hemlagat det här är. Mm. Så är man en person som verkligen gillar det hemlagade kära, vilket jag egentligen är. Jag gillar ju det här känslan. Kanske inte har tillräckligt många gånger. Det är det. Det är lite av det tjockare brödet. Jag kan tycka att det faktiskt är jäkligt schysst med lite tunnare. Men underdelen är ju väldigt... Ja, underdelen skulle jag säga faktiskt är bättre till och med än överdelen. Kan man säga så med ett bröd på en burgare? Att en del är bättre än den andra, fast det är samma bröd. Det är schysst. Det här är schysst. Vet du vad jag gillar? Hur typ osten lägger sig väldigt trevligt. Det blir en ganska naturlig ost. Jag älskar löken. Jag är ett lökfan. Mm. Jag har inget emot att det är 3 olika sorters lök. Det kan vara karamelliserad, det kan vara rödlök och hackad. En pickad rödlök är jävligt gott. Det är sjukt trevligt och passar sjukt bra på burgare. Mm. Alltså definitivt. Jag måste faktiskt ta lite av en sån här rackare igen. Tutta, sätta lite eld på munnen. Nu kunde inte du tycka att den var stark. Du tyckte att den här var stark. Mm. Men det var som att man förberedde hjärnan lite mer på den här. När jag ser att det är jalapenos typ. Mm.
det är trevligt. Det här var skitgod. Det är faktiskt riktigt trevligt. Oh, nu kom det starkt här. Oj. Okej, vi är helt finito. Yeah. Och vet du vad jag gillade nu också? Vadå? För det första, servicen nu. Ja, det måste alltså, jag. Ja, men det gick inte jämföra alltså, på, med Butchers. Ja. Alltså, det här är riktig service. Det här är familjär känsla. Otrolig service. De är liksom måna om allt. Och nu när jag liksom tog, nu fick inte jag någon film, men jag tog bara liksom sista smaktugga av köttet bara. Ja. Otrolig stekyta och det var smaksatt. Mm. Det var lite peppar och kryddigt. Det var riktigt, riktigt nice faktiskt. Det var riktigt nice. Ja. Det enda jag får kritisera är deras överbröd. Det tycker jag faktiskt var inte liksom där. Ja. Baserat på att det ändå skulle vara hemgjort så kände man hemgjorda. Mm. Men det var lite för tjockt. Men han förklarade ganska bra att de fick inte riktigt till det övre brödet med steket. Ja. Det ska bli som det undre egentligen. Så att... Big up faktiskt till Burger Mansion. Yeah. Riktigt schysst ställe. Vad ger du för poäng då? Burger får faktiskt en 8. Det får det. Ja. Skulle jag också säga. Och för att jag så här. Då. För att om Bapp är en 10. Exakt. Då skulle det här typ vara lite under kanske. Det är en 8 det här. För att vi diskuterade ju faktiskt med ägaren precis där. Bara, alltså vi gillar ju vår Stockholmsmat. Han sa själv, jag åker själv upp till Stockholm. Det går inte att jämföra burgarna i Göteborg med Stockholm. Och det var ju faktiskt Sampe dessutom som hade sagt att av dem också han har testat så var det här det bästa i Göteborg. Så det här är ett riktigt schysst ställe. Ja, och sen finns det ju i Stockholm också tydligen. Det finns i det. I Högdalen som inte visste. Ja, vi hade missat. Så då kan ni gå och testa ni som inte kommer. Och i Malmö. Ja, så alla Malmöbor också. Helt sjukt. Så gå dit och så... Säger vad ni tycker. Ja, grym alltså. Otroligt schysst ställe, otrolig service. Helt fantastiskt. Så att vi får faktiskt säga tack för idag hörni. Och tack Göteborg för att vi fick testa era burgare. Och får ni digga videon, glöm inte att klicka like och prenumerera. Så ses vi i nästa video. När vi ses, ciao!